Hej och välkommen tillbaka igen. Eh, fler samband? Ingenting att gå igenom egentligen, men jag ska därför att den som som ni skulle använda till exempel den här, när jag har gjort ordning på den här. Det finns en diagram som ni ser här, avståndet i kilometer och tid i eh, ah, klockan då, från klockan 12 till 15.00 eller mer än 15.00. Ehm, när vi pratar om fler samband så det finns olika samband. Till exempel mellan den här linjen är, är ett samman. Den här linjen är, linjen är ett annat samman. Och den här med. Och sen den med. Så man räknar 1, 2, 3, 4, 5 samband där. Ehm, som ni kan läsa här nu. Diagrammet visar Adams cykeltur till och från stranden. Stranden ligger 10 km bort. Det tog en halvtimme för honom att cykla dit. Halvtimme. Mm. Så ett, två, tre, 30 minuter. Här. Halvtimme. Eh. Och då, det finns man kan fråga här. Han är där redan. 10 km. Och sen, stannade. Och sen på väg hem, stannade igen. Vad som har hänt, jag vet inte. Men ni skulle använda den här diagrammet när vi läser uppgifterna 33 36. Jag ska inte göra det. Men jag ska förklara. Så klockan 12 cyklade han till stranden. Det tog 30 minuter som står här. Sen stannade han. Han har inte rört sig, eller han har inte cyklat någonting i alla fall. När det är platta så har man inte gjort. På väg tillbaka betyder att ja, han är på väg hem. Och Sen stannade igen. Han har inte cyklat någonting. Och sen cyklade lite saktare. Det finns många frågor ni kan ni kan spa, äh, svara på det här. Till exempel äh, hastigheten. till exempel. Mm. Så Använd den här diagrammen när, när ni löser frågorna då, uppgifterna 33 till 36. Jag ska gå igenom dem också, kanske i framtiden, inte nu. Men äh, ja, hoppas att ni kommer att klara er utan mina genomgångar än så länge. E l'era. Mina video. Ah, Hey sopra.